Hei, og hjertelig velkommen til Nordiske Nyheter. Hallo, og velkommen av Nordenum Frettir. Hei, og hjertelig velkommen til Nordiske Nyheter. Hei, jeg tervetuloa pohjoismaisin uutisin. Hei og velkommen til Nordiske Nyheter. Håvard Nordtveits første landslagsmål på over to år skaffet tre uhyre viktige poeng for Norge i EM-kvalifiseringen. På et praktfullt hjørnespark av Stefan Johansen klarte Håvard Nordtveit å rive seg og løs fra markeringen og stanget Norge i ledelsen allerede midveis i første omgang. Det er Nordtveits andre offisielle mål for landslaget. Norge levererte til tross for seieren ingen stor kamp mot Aserbajdsjan, som ved kampslutt stod loggført med 57% i ballbesittelse. Lettelsen på den norske benken var enorm da dommeren blåste av kampen, og trenerne hoppet og danset av glede sammen med spillerne. Tekkar lögde islendingar 2-1 i Arilli Europa motsyns i knattspyrn i Kadleikfeld. Sett är första tapp Islands i rillen om en lidet är i Anna Seiti med nio stig. Tekkar är efter med fullt hus stiga 1-12 stig av Låknum 14 umfärdum. Ragnar Sigurdsson kom islendingen över 9 minuter än Pavel Kaderabek jafnade fyrir Tekkar i uppåltar timma fyrir halvflex. Skratlekts hjälpsmark av 61 minuter redde i urslitum i Leiknum. Hannes Thor Haldorsson markmadur hever verre skradur fyrir sjavsmarkunum. Tvö efterliden i Hverjum, Ridley komast av Europa Motti i Frakland i 2016 augustesslid sem är med bästa arranguren i tredje sejti. Hinliden i tredje sejti Ridlarna fara i umspill. Nästi leikur Islands i Ridlinum verder i Kazakstan 20. och 18. mars en leiknar är 10 umferder. Det danske fodboldslandshold har ramt særdeles dårlig vejene. Det er vanskeligt at vinde fodboldkampet, når man kommer bag. Tirsdag aften scorede modstanderne det første mål fra femte kamp i træ i dette efterår. Ganske deprimerende læsning for Morten Olsen, fordi han før opgøret har talt om, at det er vigtigt at skabe en vindermentalitet. Den ledte han efter i Bukarest, men fandt den aldrig. Den må skabe alt for lidt i opgøret, hvor afgørelsen faldt efter pausen. Hjemmeholdet kom på 1-0 efter en hurtig omstilling, hvor danskerne var fuldstændig i ubalance. 2-0 efter et par situationer, hvor den danske defensiv sejlede rundt. Det var tydeligt, at de mange danske udskiftninger skabte problemer, fordi spillerne ikke kendte hinanden, og Rumænia vandt kampen med 2-0. Tuloksellisesti alle odotusten EM-karsinat aloitanut Suomen jalkapallon maajoukkue kohtasi tiistaina harjoitusottelussa Silinassa Slovakian. Haste oli kova, sillä Slovakia johtaa omaa karsinta loukkuaan puutalapäällille ja on voittanut muun muassa Espanjan. Päävalmentaja Miksu Paatelainen on saanut kritiikkiä osaksen, kun tulosta ei ole tullut pahlonalinastaan huolimatta. Slovakia-ottelussa avauksen pääsivät esimerkiksi Joel Pohjanpalo ja Joni Kaukko, jotka ovat yöllänsä aloitaneet ottelut penkille. Slovakia teki kaksi maalia heitti ottelun alussa. Huuhkajat kaavensi aivan ensimmäisen puoliajan loppussa, mutta Slovakia voitti ottelun 2-1. Henrik Stenson tog hem segern i Europatourens finaltävling i Dubai. Svensken svarade för birdies på de två avslutande hålen och avverkade slutrundan på 2 under par. Rory McIlroy kom tvåa 2 slag efter. Segern var Stensons första för året och kommer troligen att innebära att han avancerar till andra plats på världsrankingen. Han vann tävlingen i Dubai även förra året och första priset var $800,000. Robert Karlsson blev näst bästa svensk i Europatourens finaltävling med en delad sjätte plats. Han slutade totalt 12 slag under par. Tack för idag, vi ses nästa uke. Tack för idag, sjams i nästa vecka. Bless, bless. Tack för idag, vi ses nästa uke. Kiitos teltäjäre, nähtenensi viikolla. Tack för idag, vi ses nästa vecka.